Hostingen börjar grina. Jag är känslig idag. Ska jag läsa det högt, eller? Kent har varit Sveriges största rockband i 20 år. Inget band i den svenska musikhistorien har hållit sig på toppen lika länge som Kent. Bandet har sålt över 2,3 miljoner album, fått 6 platina skivor. 4 dubbla, en trippel. 6 gånger platina. Platina och guldskivor är bara ett problem när man får så många. Jag vet inte vad man ska göra av dem. Kent har vunnit 19 grammisar. 10 rockbjörnar. Invalda i Swedish Music Hall of Fame. I sin avskedsturné har Kent sålt över 260 000 biljetter. Kents basist blev veckans babe i Express. Det blev också Kents trummis 96. Då var det bara jag och Jocke som inte blev det. Jag var ju fan stolt över det. Kents sångare har tilldelats Hans Majestäts konungens medalj i 8:e storleken i högblått band för framstående insatser inom svensk populärmusik. Ja. Jag tror inte jag fattat än riktigt faktiskt att de ska sluta. Det knyter ihop någon slags märklig sex. Jag liksom, när jag började spela och turnera så det var bland det första jag gjorde var att jag fick åka förband till Kent. Det är ju fortfarande en av de starkaste upplevelserna under alla år jag har jobbat med musik. Innan Kent, vad fanns det på svenska? Det är klart att det har funnits liksom en Jakob Hellman eller det har funnits en del nedslag på vägen, men det har liksom inte funnits den där mastodonten som levererar högkvalitativ text och musik på svenska innan Kent. Och just den här liksom impressionistiska, om vi får använda ordet, i texten som gjorde att var och en kunde anpassa den texten till att passa en själv. Liksom. De räddade mig från en situation som musiken har räddat mig från situationer som jag varit rädd för. Jag tror att de kommer att bli ihågkomna som ett viktigt band. Att de gjorde skillnad för människor. De gjorde skillnad för mig. För mig har ju de varit, alltså det är Jocke Berg, Håkan Hellström och Henrik Berggren som har varit mina stora liksom husgudar. Jag hade ju stått i publiken om jag inte hade stått på scenen. Hot night coming. Go, I'll swim into your spell on the ride of God with fear. Flushing dolly bed, you had me howling cold. I fell into your skin on the night you led me under your sin. You had me howling. Vi kunde inte knappt spela överhuvudtaget, men vi visste redan, vi hade planen klar, så det här skulle se ut då. Vi kommer stå på en stor scen med jättemycket publik och spela jättebra låtar. Och vid det här laget så kunde vi kanske 2-3 ackord bara. Drömmen var, det var ju allt. Vi hade ju liksom ingen kunskap om hur saker och ting fungerade. Det var ganska osäkert. Vad är det vi håller på med? Liksom, vi visste bara att vi skulle bli störst i världen. Varje låt man gjorde var som en seger. Liksom. Det var som att springa ett maraton och vinna. De älskar att göra musik, de älskar sitt jobb, de älskar det de håller på med, men ingen av dem vill stå i rampljuset. Jag hatar att vara igenkänd. Det ger mig ångest liksom. Ja, här kommer jag förmodligen att prata.
på en selfie. Det var ett recept. Tänk högt. Hoppas på det bästa. Och vill jag försvinna härifrån. Jag visste inte att det var på allvar liksom, att de skulle sluta. Och jag tror inte det har med någon formsvacka att göra. Om jag känner Jocke rätt så skulle de inte släppa... De ska ju aldrig släppa ett album som de inte älskar. Det har man något annat att göra. De kanske har tröttnat. De kanske har börjat bråka i studion. Inte vet jag. De är överens. De har kommit överens. Det har de. Men sen om alla gillar beslutet eller inte, det låter jag osagt. Det är ju hela liksom yinet och yangets grundprincip, att det finns inget briljant om det inte finns liksom... There's a crack in everything, som Mr. Cohen sa, eller hur? Det kan vara så att Jocke inte riktigt orkar längre. Det kommer kännas otroligt tomt. Sista sången en gång till. Kommer de ha en sak gemensamt med mig och Harry? De kommer också ha ex-kant. Det är en speciell känsla. Det var kanske fjärde våningen då, tänker jag. Men det där var nog liksom min första lägenhet. Det var en tjej som bodde på den här sidan. Hon låg alltid och läste bok, naken, på kvällarna. Sen hade boken så här. Vi hängde runt där och lyssnade på en jävla massa musik och bara gjorde... Vi försökte röka lite och så här, röka cigg. Det var ju sällan man hade råd med det här. Men där i fönstret så hade jag en fikus som jag aldrig vattnade. Så den fick agera tobak ibland. Man kan säga att det var första replokalen också på något sätt. Som jag hade. Istället för att dra ner på förstärkarna så gick vi och satt oss i köket och spelade istället. För det var lägre volym där. Vi hade någon låt som heter Bara stjärnorna och jag. Den här fem är från den här lägenheten. Från början. Väldigt tidig demo, tror jag den första eller något sånt. The most famous landmark in Tuna Town. Kyrka där, vad heter det? The Twin Towers. 60-talet då, när det började gå jättebra för Sverige, så hade de ju arbetskraftsbrist. Så de åkte ju till Finland och raggade arbetskraft i olika byar där. Sen hade ju farsan blivit lovad en lägenhet sen när morsan skulle komma med mig. Och morsan åkte över när jag var 2 månader gammal från Finland med några bekanta som åkte i en sån Volkswagen bubbla. Och jag hade tydligen legat i en sån liten korg på hatthyllan längst bak. Du vet ju hur det var på den tiden. Rökning var ju, det var ju ofarligt. Så alla satt i bilen tog rök och så låg jag i en liten korg i hatthyllan. Och sen när vi kom fram så visade det sig att det fanns ingen lägenhet. Första nätterna så fick vi bo i en sån här parkbänk i Torshälla. Det är klart... De har nämnt det flera gånger. Då var det jobbigt, men med tiden så blir ju all tragedi, om det inte är extrem tragedi, blir ju komiskt till slut.
Har man kommit hit med sin musik och liksom fem losers från Eskilstuna som inte egentligen kan spela, liksom, så vill man ta det. Man vill se hur långt kan man ta det här? Vi tycker att vi fyller jävligt mycket tomrum. Sankt Eskils skola. När man hade rast så kutade man ner här, så sprang man ut på den här. Nu är inte grönan kvar för någon vänlig själ som brände ner det. Helt idiotiskt, men det fanns en stereo som man kunde sätta in ett kassettband och köra sina blandband om man ville det. Liksom. Och enligt sägnen, så första gången jag och Jocke egentligen snackade med varandra, så hade han hört något blandband som gick på grönan här. Och frågade någon vem det var som hade gjort det, och var det någon som pekade på mig. Och det var så vi började prata med dem. Jag tror det var den här. Jävla oväsen. Kommer ihåg också att Jocke skulle vara så ball. Han hade extrem hockeyfrilla, så här långt och sen blonderat. Och linne och så här slitna jeans med hål i. Och så var med och någon slags loafers. Jag tyckte han var sjukt dryg. När vi träffades första gången, vi träffades en polare som heter Andreas. Bara hemma hos honom, tror jag. Och det var så här... Jag tyckte han var så jävla dryg. Sättet som han pratade i Andreas, jag tror han var liksom ballast i hela världen. Så jag bara, den här killen hatar jag. Så har vi... Musik nonstop var ju absolut inte första ansvar då. För mig var det hela tiden, fast det var... Jo, det var, för mig var... Jag sa det från dag ett. Det är lätt att säga det efteråt. Fan vad irriterande alltså. Jag sa det från dag ett, så kämpar jag för den här låten och alla andra bara... Det är disco. Och sen, se hur det gick kan jag bara säga. Hur gick det? Åt helvete. Så visar det sig den här klassiska att man har så förutfattade mening om hur folk ser ut eller beter sig, så tror man att de är så också. Så att det blev till slut så blev det så att jag liksom åkte och ringde på hos honom och började hänga med honom istället. De brände grönan och skolan står där ensam nu. Och cykelställen står tomma än, trots att loven är slut. Det var tråkigt när man fick höra att det hade brunnit ner. Det var här vi träffades allihopa egentligen. Ganska fin story, på något sätt. Och jag rör mig tyst, hör inte hemma här. Ah! Ja! Läge! Fyllskallar. Fan, det är tv här också. Jävla skit! Ja. Jag träffade Jocke på min första praktik, när jag gick första ring. På ett ålderdomshem där han jobbade. Vi pratade väldigt mycket musik där. Och sen tog det ett tag, sen så behövde de en trummis. Jag hade varit fotbollskille i mitt liv. Jag spelade fotboll juniorallsvenska. Jag var ju bara 16 år. De här grabbarna var 3 år äldre och hängde på krogen. Och du vet, och det öppnades en helt ny värld. Och jag kommer aldrig glömma hela den här upplevelsen med liksom uppmickade trummor. Och, ja, det var magiskt. Det var väldigt lätt att lägga ner. Det gjorde jag bara över en natt. Så här. Folk tog jag var dum i huvudet, för i Eskilstuna så skulle man bli någonting så var det inom idrotten. Så efterhand så är det faktiskt en chansning, som den är ju extrem. Liksom. Alltså, vilket var oddsen skulle gå bra. Nu har de ju fått sitt. Nu räcker det. Efter det så levde jag bara för, det var bara musik. Det var då första gången när Marcus klev in i replokalen och vi körde några gånger. Då kände man, ja, men nu är vi ett band faktiskt. Det här kan bli något. Från allra första början så ville inte jag ens sjunga. Sen var det så, jag blev motvilligt placerad vid mikrofonen för att jag hade ändå skrivit någon form av låt då. Och jag är bra på att göra klart saker. Take me
vad ska vi börja med då? Börja med något... Första prodrepet? Ja. Ja. Det är roliga snubbar. De är kul, det är kul. Alltså jag gör det bara för att det är så jävla kul. Man blir väl omhändertagen och det är liksom är så jävla roligt bara. På väg mot okända land. När din sjukdom tagit dig. Ska jag ge någon gata ditt namn. Ta fram vår kamera. Tar ännu en bild. Det var ju det ändå ett år sedan vi giggade sist. Det kändes ändå som att ni satt kvar i muskelminnet. Liksom för att ni var med lite på verserna också. Alltså i, alltså, och när in där, och nära sjukdom tagit dig. Ska jag ge någon gata mitt namn? Och här, ta fram vår kamera, tar ännu en bild. Jag har faktiskt inte lyssnat så himla mycket på Kent. Men jag har vänner som har varit... blådårar. De blev ganska avundsjuka. Ja, ja, det var ju väldigt många som så här dog ja. när man började skvallra om det. Mm. Också typ lite tråkigt för att jag insåg även ganska snabbt att så här, fan, nu kommer inte de vara några så här gudar längre. Nu kommer de bara bli så här trebarnsfarsor från Eskilstuna liksom. Nu är det verkligen så att man skulle vilja berätta. Det är ju sista festivalgiget vi gör för att vara. Nej, ingen visste ju att vi skulle lägga av förutom bandet då. Och ingen i crew visste och inga polare, inga närstående, ingenting. Fick inte ens berätta för morsan och farsan. Vi har hållit på så länge och vi har blivit nästan som någon slags självklarhet. Att vi kommer alltid finnas och hålla på med musik. Det är liksom där vi gör. Jag tror att de flesta kommer att bli chockade. Det finns en tid för att bryta var det en dags nu ska sluta leka. Vi kommer aldrig vara säkra på vår sak. Vi kommer alltid tveka. Mm. Det kommer säkert vara jävligt maxat på Bråvalla. Mm. Eftersom det är Kents enda gig i Sverige i sommar. De har ju så många hardcore fans som kommer se till att vara på plats. Liksom. Lite... Nu pratar ni i mun på varandra. Ja, jag vet. Jag tycker det är så jävla jobbigt när ni pratar i mun på varandra. Varsin sida. Många av låtarna jag har skrivit utgår från ett riff, liksom. Ja, men musik nonstop är ju där. Det första som fanns var... Och det skrev jag låten på, liksom. Jag vet inte vilka som är stämda här. Samma med den här Celsius, då går ju det här riffet, liksom. Genom typ hela låten. Och sen går... Ja, men det där riffet löper liksom genom hela låten. Det
Det kan man väl säga är något som är genomgående. Fortfarande. Det här är inget som man gör varje dag. Liksom. När man hittar de här riffen så är det alltid en källa till sann glädje. När jag gjorde den här Om du var här, då försökte jag göra ett riff som man kunde skriva. Ett sånt här riff som skulle vara lite schysst att spela i musikaffären när man testade gitarrer. Det var det som var intentionen. Sen bara, fan, det är ganska bra det här. Det är ganska bra det här. Kanske går att göra en låt på det. Nu kommer jag fan inte ens ihåg det. Ja, du ser. Ja, jag tänkte att det skulle vara så här fett. Det är inte så fett, men... Men det är liksom roligt. Och det går genom hela låten också, det riffet. Och samma med... Och det är också ett väldigt, väldigt enkelt riff. Men det har en väldigt tydlig identitet. Där har varit en så här grundpelare att liksom hitta en figur som kan gå genom alltihopa liksom, som passar till alla ackord. Den ultimata är väl Billie Jean liksom. Basgången i Billie Jean är väl det är det bästa som har gjorts i genren liksom. En låt eller en idé som sätter igång en hel process, ett album, det är inte ens säkert att den kommer med. Men man behöver alltid en idé som sparkar in dörren. Liksom. Den kan kräva liksom, veckor. Att man bara sitter och håller på. Och ja, men här kommer jag något på spåren. Liksom. Det är ju hela tricket. Att man håller på tills man känner den här gnistan. Nu händer det något. Nu fick jag fyr på fnösket. Faktum är, nu när jag går här så kommer jag på att jag har drömt så jävla mycket om det här stället. Så jag drömmer om att man går in och käkar här och så liksom stöter man på en massa folk. Vi hade jävligt kul när vi gick ut här, kommer jag ihåg. Hur började jag? Det var över ett år sedan jag spelade. Just det. Och var är vi nu? Finns det någon här som ser en väg tillbaka? Betyder för mig. Den tar sin början i en fest som vi hade typ 3 veckor innan vi tog studenten. Vi betyder för varandra. Och i första versen handlar om en kväll då alla i bandet var med. Vi hade en så här kvällssession ute i bunken där vi bara lyssnade igenom de låtar som fanns inför den tigerdrottningen. Jag väntade med att spela upp den för jag tyckte den var lite cheesy. Men alltså, framförallt Sammy var bara så här, men fan vilken fin låt, den här måste vi göra liksom. Och jag trodde att alla skulle tycka så här, men ja, men det här var fan, det här för jävla dansbandsskit. Jag, Max och Jocke och en kille till, vi lånade en båt och rodde över sjön. Och jag tror att vi hade slut på vin, så såg vi att det fanns en stor villa på andra sidan. Vi skulle ro över och kolla om de hade något förråd med. Hade de inte. Så vi fick ro tillbaka igen. Det var verkligen så magisk sommarnatt. Vi är fulla
jag hörde den första gången, jag höll på att börja tjura. Den var så otroligt stark. Liksom. Så, det är inte ofta jag känner så, men då gjorde jag verkligen det. Den var så direkt. Liksom. Den är fortfarande en av mina favoriter, liksom, all time. Fantastiskt låt. Min första Kent-konsert var 2005 och då gick jag med, tillsammans med pappa. Jag har faktiskt sparat biljetten här. Det var från min första konsert. Det var ju jättestort för mig. Jag kommer inte riktigt ihåg hur många konserter. Du har ju sett fler förstås. Men jag vet inte hur många vi har sett. Jag vet faktiskt inte. Nej, jag vet inte heller hur många jag var på. Jag tror det började med att mamma gick för att se Cardigans. För massor med år sedan. Och då var ju Kent förband. Det kanske man inte ska säga då. Men jag tyckte att Kent som förband var bättre än Cardigans. Men det här är ju min bästa låt ändå. Tacksamheten slagit på. Försvinner. När började du lyssna på Kent? När du var 2 år? När jag var 2? Vi började spela Kent när du var 2 år hemma. Mm. Sen har du lyssnat. Så länge jag kan minnas. Ja. Mm. Ja. Jag kom på, jag har för sig, jag har en Kent-låda i garderoben. Med lite grejer i. Ska jag ta fram den? Alltså fokuset ligger väl på texterna. Och det som jag tycker är det bästa med Kent, det är att varje gång som jag lyssnar så lyckas de sätta ord på sånt som jag själv inte kan beskriva. Jocke sjunger det som jag egentligen skulle vilja säga. Var det då alla skulle vara vitklädda? Nej. Nej, det var en annan. Den såg jag. För den såg inte jag. Den såg jag, det var på Stadionet. Jag tror inte jag såg någon som inte var vitklädd, hela publiken. Det är kaxigt. Det är lite kaxigt. Jag var ute och käkade middag med några goda vänner. Och precis när jag ska gå in så går Jocke Berg in till garderoben där jag står. Så jag står så här, så vänder jag mig om, så står han så här nära. Och jag blev helt förstelnad. Jag försökte viska till min kompis, och hon förstod ingenting. Så när vi kommer in på restaurangen så mässar jag till Ada att Jocke Berg är här. Jag var typ 14 här. Ja, men sen, jag fick inte lugn stund under hela middagen. Hon bara mässade, ringde, mamma, du måste ta en autograf. Men jag kan inte gå fram. Det är en fin restaurang, jag sitter och äter, jag vill inte bli störd. Mamma, du måste. Du fick ingen då? Nej. Nej, men jag vill inte störa. Han satt ju liksom ensam där. Jag är ju inte jätteförtjust, eller vi kan säga så här, jag hatar att vara
hjärtsänd. Jag tycker inte det är... Det ger mig ångest, liksom. Det blir liksom inte enklare när man blir äldre heller. Så när man får barn och allt sånt, det blir svårt att beskydda sin omgivning och sin familj. Om jag själv skulle ha den pressen på mig varje kväll, det skulle bli galen. I år ut och år in, liksom. Det är klart att till slut så tror jag att man blir ett less på det. Det händer ju någonting innan gigget, alla tystnar liksom. Man är lite spänd. Jag är i alla fall lite spänd på scen. Det är inte klassat som nervositet eller någonting helt annat. Så. Man har ett jobb att göra liksom. Det är bara att det jobbet går ut på att väldigt, väldigt många ska titta på exakt vad man gör. Liksom. Och det är en väldigt speciell känsla. Man går in i någon slags här, jag vet inte om det är fokus eller vad det är. Men det är inte så lätt att stå och prata om social precis innan. Mm. Man, alla går och vankar av och an. Liksom. Ja, men det är så här walking the green mile. Jag är ganska peppade för den här hösten som kommer, för då går vi in i studion och spelar en ny skiva. Och det känns väldigt, väldigt roligt. Det ser ut som ett så här K-märkt 60-tals hem som flyttar. Fan, är du var med och hjälp till istället? Det är jävligt dålig stil, ska jag säga. Stora klivet, det var ju när Jocke och Martin flyttade till Stockholm 93 eller vad. Då började det här med allvarliga besluten tas liksom. Jag hade jobb, jag hade flickvän, vi hade lägenhet, bil, katt och hela skiten liksom. Men sen när vi i alla fall flyttade, jag och Sammy, det var ju för att satsa på band. Så att vi fyra då var ju i Stockholm av en anledning. Men det ändå inte var det här huset, eller?
första lägenheten i stan. Sen fick vi flytta härifrån. Ja, exakt. De var inte så nöjda med hyresgästerna. Stökade lite för mycket. Jag tyckte vi var bra hyresgäster. Du tyckte? Alltså fram till 99-2000 så hade man ju 8 lägenheter. Ja. I stan. Man ägde ingenting så det var väldigt enkelt att flytta. Jag kastade allt. Allt när jag flyttade. För jag orkade liksom aldrig flytta några grejer. Jag bara, jag kastar allt. Vi hade en väldigt stark så här, vi mot världen-känsla. Då hade vi någon slags attityd också, så att alla andra kan dra åt helvete. Här kommer vi. Och vi uppfattades nog väldigt mycket som ganska arroganta i början, kan jag tänka mig. Det är också ett så här klassiskt försvar liksom, på något sätt. Man hade någon bild av att liksom, i Stockholm så är man lite för mer och sådär. Och det gjorde vi uppror mot, fast vi inte behövde, för det var ju bara en fördom. Vadå, tänk om jag tycker att vi är ett jävligt, jävligt bra rockband. Nej. Ska inte jag få säga det? Ska jag säga att nej, vi är fan vi. Det är upp till andra att bedöma. Ja, precis. Det är så jävla patetiskt liksom. Men fan, jag tycker att vi är bäst. Det finns ingen poäng om jag släpper en skiva som man tycker är, ja, den här är väl lite bra. Den här är väl, den här funkar väl bland allt det andra. Då kan man lika gärna gräva ner gitarren i trädgården och hoppas att den blir ett plommonträd liksom. Det lustiga med det är ju verkligen att det var inget skämt. Det var ingenting som vi skämtade om, utan det var, vi menade det på fullaste allvar. Och framförallt, vi trodde på det. Det hade sammansvetsat oss väldigt mycket också. Fan, nu ska vi ta över Stockholm. Nej, vi måste nog gå in via biljetthallen. Jag har ju rätt tidiga minnen av Kent. Redan innan de gjorde sin debut, då jobbade vi ju faktiskt med Martin Sköld. Han var nog inte anställd, han hade nog någon slags praktikplats på vårt skivbolag. Så han var med när vi signade, så han fick ganska tidigt typ vara vår man på skivbolaget, eller pojken på skivbolaget. Martin längst till vänster, Rosa där, du i mitten, jag där. Jag längst till vänster. Och du längst till höger. Det är toan, ja. Ja, ja. Det är en gubbe på väg in. Bilden måste tagits här. Då pratade han mycket om deras skittuffa och coola band i Eskilstuna, Kent. Då var det så himla ocool också att sjunga på svenska. Så allting lät så jävla lökigt, tyckte jag. Men man hörde på honom att han var så övertygad om att det var the shit. Och de var så stolta liksom. Han var så stolt över och så vänta bara så här. Det fanns liksom inget annat. Det fanns inget annat. Ja, vi ska. Nu när man tänker tillbaka på det så fattar man hur svårt det var. På den tiden kämpade vi stenhårt alltså. Så fick vi nog gig i Växjö. Vi åkte ner Sammys Opel. Packade in hela band plus gear i hans lilla Opel Kadett och bränner ner. Giggar inför en sittande publik och de är kanske mellan 13 och 16 och det är så här, någon klappar så här. Då hade vi ändå hållit på så länge, vi hade på liksom i 3-4 år. Och då på vägen hem, då var det verkligen, det var så nära liksom att nej fan vi lägger ner nu liksom. Det här är inte värdigt. Jag tror att det var bara inom en väldigt nära framtid så lossnade. När vi hade liksom floppat med allting, vi hade gjort och spelat in en massa demos och skickat till skivbolag och det var ingen som nappade. Och vi började känna oss lite gamla då. Skivbolag kom med råd om ni borde göra så och så istället. Då bestämde vi oss att nu skiter vi och lyssnar på vad andra säger. Det här blir sista gigget. Nu kör vi precis som vi själva känner. Jag kommer ihåg just det här gigget. Jag tror att vi spelade på 3 backar. Och kände som bara fan, det händer någonting. Det här kan funka. Det föll på plats. Publiken var väldigt på. Det smittade av till skivbolagsfolket också. De fattade också den här grejen. Tack vare att vi hade också fattat grejen och publiken hade fattat grejen. Det var så jävla nice. Sen var det bara igång. Bara fullt ös. I 20 år. Den är grym när Jocke kommer fram till mig när han bara, jag ryser. Ja, fan vad kungligt alltså. Håll
alla. När Stakkabo var i sina tidigaste glansdagar, alltså 93 eller någonting sånt där. De brukar, Stakke, du måste höra vårt band liksom. Ja, vad heter ni då? Kent. Det är det sämsta bandnamn jag hört i hela mitt liv. Jag vill aldrig höra er liksom. För jag tyckte verkligen det. Jo, men kom igen. Så de höll på att tjata och tjata. Det var en vacker dag. Okej, får väl höra ert jävla band då. Och jag var helt hooked från sekund ett. Efter vi hade flyttat upp till stan så fick vi erbjudande om kontrakt, och det var ju från BMG. Och även MNV var lite intresserad, och de var vi träffade. Och chefen där kom in och sa, alltså grabbar, ni ska spela in en låt bara för radio. Vi bara, inte bättre att spela in en hel skiva som är sjukt bra istället? Ja, men det handlade den här attityden att vi inte fattar någonting liksom. Och det ruttnar vi på. Såklart. Att vi skulle få spela in en skiva, det var ju såklart jättebetydelsefullt. Men vi var också så här, inte speciellt förvånade. Tappa brallorna alltså. Arslet försvinner när man blir gammal. Ja, man blir äldre. Ja, så kryper in något. Inverterar liksom. Man sugs in i sitt eget arsel. När vi började, då hade man i en studio liksom en... Man kanske hade en kompressor och en delaypedal. Då lärde man sig den här jävla kompressorn och den här delaypedalen tills man kunde den utan och innan. Sen, 4 månader senare, så kanske man hade råd att köpa en kompressor till. Det innebar ju liksom att folk verkligen, verkligen lärde sig de här grejerna. Nu har jag alla kompressorer man kan tänka sig. Men jag kan dem inte. Och det är väldigt få som kan, men eftersom det är databaserat så finns ju presets på allt. Liksom. Man hoppar över väldigt många steg. Vi kunde inte hoppa över dem när det gällde att lära oss att spela. Liksom. Man kan ju säga att vi repade i 7 år varje dag innan vi släppte vår första skiva. Lät ju inte bättre för det, men är något av de här 10 000 timmarna som folk brukar prata om. Vi går ner. De här affischerna, de har alltid funnits. Oj, har de byggt om. Här är våra gamla repörna. Tjena, man hör hur... Fan, vad ni gjort dem. Här är det plånkas här. Här har vi. Det där var ju våran hörna. Ja, där stod ju vi och kossade. Det är mitt lager. Visst var det problem med grannar också? Man fick inte repa efter 10 eller hur var det? Det var ju typ då vi var vakna. 10 framåt. Det är konstigt att det inte krockar med vad vi gjorde. När Whale och Weeping och ni det är helt sjukt att det gick att få ihop. Vi kanske repade samtidigt, men vi märkte inte. Mitt i kaos. Är det vi eller är det de som spelar? Men det var fort. Vi var ju aldrig här, utan vi använde ju det här som en slags lagerlokal då. Liksom. Och det var ganska mycket utrustning. Det var ju inte liksom några stärkare och trumset. Det var ju all backline. Vi turnerade ju hela tiden. Vi gjorde ju så jävla mycket gig. Det måste ha varit jävligt segt för de andra banden. Precis, och Weeping var här då. Just det. Och ni var där. Just det. Och där var det stökigt. Och just det här i mitten. Eller? Här giggade ju vi också väl. Ja, men det här ser ni. Ja. Det är ju ett jävligt cool lokal här. Har det alltid varit den här sizen? Men kör inte så här? Varje tisdag, varje torsdag och på helgen. Det enda stället i Stockholms kids under 18 kan se band. Mm. Det är helt sjukt.
Och då drivs det ideellt. Det är coolt ställe. Mäktigt att det finns kvar alltså. Det är som en arkeologisk utgrävning. Liksom. Det där finns inte kvar på många ställen i Stockholm. När vi växte upp på 80-talet så var ju alla banden och alla de stora artisterna, de flesta skrev ju merparten av sitt eget material. Det var ju därför det fanns ett unikt sound också, därför att det kom från en plats där ingen var med och påverkade. Nu är allt liksom, allt genomgår ju marknadsundersökningar innan det släpps ut som singlar. Liksom. Så det blir liksom en slags ordlös kommunikation när man spelar sig fram till någonting tillsammans. Och alla har olika, alla drar lite åt olika håll liksom, och vill olika saker. Det är jävligt coolt. Men det var ju väldigt, det kokade ju här då i de här kvarteren. Det var det som var kul liksom. Och alla kände alla på något sätt. Roliga år. Tack så mycket. Och tack för senast, som jag redan sagt i Rom. Hälsa ballot. Vi kom ju inte från någon, vi hade ju inte mycket pengar eller så liksom. Vi reste ju aldrig utomlands för vi hade inte råd. Men det fanns ändå en framtidstro liksom. Det var väldigt långt från det här missnöjespartisituationen som kom senare. När Ny Demokrati sparkade in dörrarna med sin äckliga galosch. Rent politiskt så kan man ju sakna en ideologi idag. Ett mål. Låt oss inte prata om vad som händer idag. Låt oss prata om vad som händer om 10 år. Det är inga stora leningar, grabbar. Jag har tagit några nu. Tack så mycket. Du är fint. Du lämnar mig ensam. Sista gnista hopp. Jag tror så här, att ofta när man befinner sig i skrivläge och har framgångsrik karriär, en stor publik. Jag tycker att väldigt många som är där tenderar att hitta på en persona som slår ut underläge. Även om man är on top of the world. Det är problematiskt tycker jag, för att det handlar så otroligt mycket om den här väldigt sköra trovärdigheten i saker man gör. När folk står på piken av sin karriär, då kan jag tycka att det är dags att lägga av med att tro att man slår ur underläge, för det gör man liksom inte längre. Ja, herregud. Vad händer om det är jaget i texten som har varit the big asshole? Liksom? Jag tycker det är ett intressant grepp. Att förvandla jaget i texten till boven i dramat. Det finns ett enkelt svar. Du är varm när jag är kall. Du tar så lite plats. Jag tar allt. Jag har tänkt väldigt, väldigt mycket på det när jag har skrivit att från vilken position kan jag egentligen tala? Säga någonting som handlar om någonting annat än förhållanden och att vara full, så måste man nog se sig själv som en del av problemet. Man kan inte bara peka på saker som är fel utan att förstå att bara akten att peka ut något som är fel gör en till ett jävla asshole själv. Jag
jag dissekerade varje låt. Jag spelade det om och om igen. Ord jag inte förstod slog jag upp i ordbok. Klänningen skaver, den skyler knappt barmen. Barmen, vad är barm för något? Fram med ordboken, leta fram. Vad är barm? Jaha, okej. Okay. Klänningen skaver och du. Den skyler knappt barmen. Och jag funderade jättemycket på vad vill de säga med det här? Och det kändes som att det var skrivet bara för mig. Jag vet inte, det var väl någon slags utanförskap som jag kände igen mig i. Nu i efterhand så kan jag ju förstå att de berättade om det råa, kalla Sverige som var då. Och nu berättar de om det Sverige som vi har idag. Jag var 12 år gammal när vi kom till Sverige, jag och min familj. Vi hade då flytt undan kriget i Bosnien. Jag visste ingenting om Sverige i princip förutom att det låg högt uppe i norr. Och jag kunde definitivt inte språket. Det är väldigt frustrerande när man inte behärskar ett språk. Man känner sig liksom lite dum i huvudet fast man inte är det. Genom att verkligen intensivt studera de här låttexterna så upptäckte jag också hur man kan använda språket på ett dynamiskt sätt. Och hur vackert det svenska språket faktiskt kan vara. Det är så här små saker i livet som kan vara ganska avgörande. Jag tror att en sån sak var faktiskt att jag fick den här skivan i min hand. När jag gick på högstadiet. Det har påverkat mig en hel del. Min strävan var att bli så bra på det svenska språket bara går. För att jag ska kunna skriva jättebra. Jag ska kunna skriva texter som talar till människor. Och det är ganska stort. Och de har haft en sån påverkan. Ja, ja absolut. Det känns fjantligt att vara nästan 40 eller... Vi är ännu äldre. Ja. Bra sista skiva. Tack. Hur känns det att sluta? Eller? Ja. Ta studenten ungefär. Ja, lite liksom. Ja. Lång pluggtid. Mm. Det måste ha varit mycket reaktioner från fans. Det är ju många som har liksom levt här i 26 år. Jo, det är ju det. Ha det bra. Detsamma, detsamma. Tack så mycket. Tack. Hej. De sjöng på svenska och liksom beskrev småorten blandat med ungdomens rädslor och oro, vare sig det handlar om våld eller dåligt självförtroende. Eller... De beskrev ju det helt bra. Texterna var aldrig linjära på något sätt. Beskrev inte någonting från A till Ö. Det fanns alltid stor del av texten som låg i betraktarens ögon. Sen finns det säkert massa människor som skulle kunna ha skitbra grejer att säga om liksom att Kent omfamnar en ton i samhället och en röst hos ungdomar som var relevant just då. Alltså det där har jag ingen aning om. Men något sånt här finns det ju tydligtvis. Alltså. Ropa action! Ackorden som de spelar, som Jocke sjunger, är så speciella. De är så slående. Så slående. Det Kent förmedlade till mig, det var liksom
Det är inte fult att vara ledsen. För mig så var det det. Jag var tvungen att skydda mig själv från saker och ting under min uppväxt. Så jag vågade aldrig visa mig svag. Så när jag hittade Kent så var det som mitt eget. Du har någonting för dig själv som du lyssnar på och som du kan vara ledsen i. Och det gjorde mig jättestark. Hela mitt liv har jag längtat. Någon som liknar dig. Den här låten symboliserar ju typ pappas och min relation som den har varit under min uppväxt. Och, alltså, och att han säger det i början av den här, en fadersgestalt i en taxi med ett järngrepp om mitt hår. Alltså, det är inte... Alltså, jag har aldrig hört något så slående som är så här, som är, det är som att det är skrivet till mig. Och jag tror att många kanske känner så, jag vet inte. För mig är det bara helt... Man tänker väldigt mycket på det här arvet. Vår generation kommer att... De som styr det här landet är i vår ålder, ungefär. Vi kan liksom inte skylla på föräldragenerationen längre. De har gått i pension nu. Nu är det vårt ansvar. Och man måste tänka på alla. Alla får vara med. Jag kommer ihåg min allra första skoldag och jag var så himla nervös. Jag tog på mig mina allra finaste kläder. Jag borstade håret extra noga den morgonen. Jag fick ett skåp där jag skulle lägga in mina grejer. Och så tittar jag på skåpet och så är det fullt med klistermärken. Hela skåpet med klistermärken från Bevara Sverige svenskt. Och jag bara domnade bort och så såg jag att det sitter några killar på en bänk och flinar. Jag springer ut på skolgården och jag börjar gråta. Jag vill bara hem. Jag vill inte bo i Sverige. Jag vill inte gå i skolan. I mina mörkaste stunder så lyssnade jag på Stenbrott. Man vill få utlopp för sin smärta, men det går inte. Man kväver det för att man måste. Men på något sätt så fick man ändå utlopp för det genom att höja volymen lite extra. Men när ska jag dö? Onsdags. I landet lagom är bäst.
sill, färsk potatis och sill, som om tiden stått still. Välkommen, välkommen hit, vem du än är, var du än är. Här har vi Stockholms stadion, den vita konserten. Min vita konsert. Ja, jag var klädd i vitt. Idén kom egentligen från Johan Renk faktiskt. Som sa att vi gör något coolt. Vi säger att alla ska komma i vitt. Vita konserten. Det var ju helt stört. Jag var chockad faktiskt. Jag trodde inte det var sant. Jag trodde det var studentfirande liksom överallt på Östermalm. På fullaste allvar. Folk satt i parkerna och det var bara vitklädda folk. Jag tänkte, jag hade inte en tanke på att de ska gå några hundra meter högre upp här. Och sen så ska jag vara en del av underhållningen liksom. På måndag är det ju exakt, hur många år sedan är det? 67 år sedan. 14 år sedan eller? Just det, här gick vi ju. Kommer du ihåg Martin när jag gick vilse? Ja, men det här kommer jag inte ihåg. Just den här korridoren brings back no memories. Fan, det var rätt stort alltså. Det är ungefär exakt samma väder. Skönt underlag. Ja, det är underlag som har på scen. Du är bäst i världen, Martin, själv. Coolast i världen med Sami också, men Martin, han är bäst. Det är min hjälte, Martin. Han har målat mig på armen också, målat hans tatuering här. Spring inte inne på arenan! Jag minns inte riktigt, liksom, men det finns ju alltid någonstans där man kan stå och kolla bakom. Liksom. Det var ju första gången jag såg också att alla var helt vitklädda. Jag blev lite chockad. Det var lite weird på ett, inte bara ett positivt sätt. Omgivningarna är också väldigt, påminner om massmöten på ett sätt som kan vara lite speciellt. Har du tagit in också? Nej, jag vet inte om jag vågar. Vi satt ner i någon loge och så började folk strömma in och så skulle vi gå upp och kolla. Alla är vitklädda från topp till tå. Och jag bara kollar på Jocke och bara, vad fan har vi gjort? Liksom. Vi kollar på våra väldigt skräckslagna. Liksom. Jag kommer ihåg att det var skärrat. Första halvtimmen, det minns man knappt. Jag har blackout fram till låt 19. Och det var Sverige med Jojo och Dennis. För då, det kommer jag ihåg att när han kom upp, då började jag så här... Alltså, då började det kännas hyfsat normalt. Liksom. Viss form av tortyr i början där. Början av gigget. Jag tror jag aldrig har varit så jävla shaky innan ett gig som innan det här. Det var inte kul ens. Man får ju svindel, det är det man får när det är så här stort. Dödsångest. Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är. Då var det verkligen cirkus, big time. Som band så är det svårt att bli större, tror jag, än vad vi var då. Det var helt sinnessjukt. Tusen tack! Ni måste fatta att det här ter sig lite overkligt för oss också. Trodde man fan inte när man stod på Balsta musik och slott.
Vi spelar den absolut sista sången för ikväll. Det blir en sista låten på ganska lång tid. Jag vet inte när vi ses igen. Där hade man verkligen behövt 20 spelningar innan för att göra en riktigt, riktigt bra spelning. Nu tror jag att den var okej ändå, liksom. Men själv vet jag inte riktigt vad. Man stod mest och bara så här... Jag visste varken ut eller in. Det var en otrolig upplevelse. Men då hade man faktiskt kommit dit. Då var man ju faktiskt på toppen. Så högt man kan komma, tror jag. I den här världen som man kastades in i så var det många saker som vi egentligen inte hade någon aning om hur man gjorde. Och vi har varit jävligt osams ibland och man har fått lära sig ta hänsyn till varandra och respektera varandra och sådana här fina saker. Jag skulle vilja nästan hårdra det ännu mer och säga att vi har faktiskt nästan så här uppfostrat varandra. Det här är på något sätt det viktigaste vi håller på med. Men vi har också haft någon jävla inställning som är så här, men det här är ju bara musik. Men det är ju häftigt. Det blir som ett psykologiskt experiment. Alltså så här, hur lätt det är för var och en att fatta det lilla beslutet att bära något vitt. Och i massan så är det lilla beslutet plötsligt enormt. Och det har ju ramifikationer förstås när man tänker på hur det ser ut i Sverige nu. Ett litet beslut hos någon jävla. Jag ska rösta på Sverigedemokraterna. Och sen så, och det är ett litet dumt beslut. Men sen plötsligt är det en massa liksom. Ska vi rösta på SD allihopa? Är det nästa steg? Bara för att vara punk. Det är det nya vänster. Vi hade tänkt att spela in lite skiva. Ja, jag var med. Nej, jag skulle bara säga att du inte är med längre. Nej, okej. Okay. Vi börjar soundchecka lite. Lyssna lite på det här. Nu har jag en kompis skrivit till mig här faktiskt på Facebook. Ada, har du sett Kent? Massa utropstecken. Nej, det har jag inte. Kolla! Så som en framtid. Det ultimata hade varit att bara försvinna. Att alla flyttar utomlands och det är aldrig, man hör aldrig något mer. Jag tänker mig att efter det här så är locket på bara. Vissa spelningar så känns vägen upp från bakom scenen, upp för den där trappan som Golgata-vandring, liksom, för att jag inte vill vara där.
vi kommer ju brinna in i det sista. Då kör vi bara maxfart in i väggen bara. Yes. Vi ställer otroligt höga krav på den här sista skivan. Det är nu det gäller. För att annars liksom är allt förgäves. Du slöt dina ögon och du somnade in. Du reste nog en tagel himmel. Jag når aldrig riktigt fram till dig. Du näktade ut. Det känns som att det är... Det är liksom sammanfattar och blir en slags closure. Tack för den här tiden. Nu går vi vidare. Hej då. Följ inte efter oss. Jag tror att vi kanske är enda bandet i Sverige som sjunger på svenska som får göra det här. Kanske sista gången någon någonsin gör det i Sverige också. Det här old school mastodont. Man försöker hela tiden hitta en väg ut, men den här gången kanske vägen ut inte är att försöka fly från sitt eget sound, utan omfamna det lite mer, att så här, men när vi spelar ihop så låter det så här, och det är coolt. Det är ingen annan som kan låta som vi. Det finns en kraft i det. Skrev där i pressreleasen att vi är nyfikna på vad som händer när man gör när man gör det för sista gången. Det tycker jag låter extremt trovärdigt. Alltså det är jag också nyfiken på egentligen. Med så lång karriär och med så liksom... stora framgångar så kanske man är nyfiken på något annat också. Ja, mäktigt alltså att göra sista turnén, sista plattan och allting. Fan, fint att ha ett band alltså. Nu gör vi det här. Yes, stadigt. Ja. Okay. Ja. Nu kör vi. Nu får du inte göra det vi har gjort. När vi tog beslutet att lägga ner, det var väldigt omtumlande. Det var ju bara vi som visste om det i bandet. Ingen i crew visste, inga polare, inga närstående, ingenting. Då blir man ju också väldigt sen, man inte får prata om det, så då blev det. Det var ganska jobbigt så där tycker jag i början. Det började med att du och jag, Jocke, diskuterade det här i köket, i studion. Vi började diskutera liksom om nästa skiva och varför ska vi göra och vad är syftet med den skivan. Så att där kläcktes det, den idén fram. Eller vi kom fram till att ja, men det är antagligen sista skivan då. Ifall det ska finnas något syfte med det. Men... Hur ska vi gå vidare med det här?
Det var lite konstig diskussion. Det kändes lite skumt att prata om i slutet. Med tanke på att vi har hållit på så länge. 26 år. Man har alltid funderat, liksom, när tar det slut? Hur tar det slut? När jag la fram det som ett förslag för bandet så bara det var en befrielse. För att jag hade gått tänkt på det så himla länge. Sluta på topp har ju varit ett slags mantra för oss hela vår karriär. Också få välja själv. Att nästan så här fira det. Lite chockartat, men alltså det knyter sig lite i magen och sådär. Det var, var väldigt sådär, shit, man blir nästan yr. Man försöker bara mer samla liksom, samla sig lite sådär, okej, hur gör vi nu då? Liksom? Fan vad coolt att vi hållit igång så länge. Nu är det verkligen så att man skulle vilja berätta. Ja, det är svårt att... Alla vet att man ändå håller på med en skiva. Något tillfälle har fått den frågan. Det här är väl den sista skivan ni gör, eller? De är svårast, speciellt om det är kompisar som... Då är man tvungen att ljuga, liksom. Man vill väl ha chansen att göra det på sitt sätt. Och göra det bra. Jag tror inte någon av oss som helt ärligt skulle kunna sitta och säga nej, men jag är helt bombsäker på det här. Det här är det jag vill. Utan jag tror alla är väldigt tveksamma. Det är ju inte bara förenat med någonting som är kul eller så här. Åh, vad skönt det ska bli. Det är avskedsbrevet. Man vill ju inte slänga ihop några klantiga fraser som kan misstolkas. Det är väldigt simpelt. Det måste bli bra. Ja, men ska vi bara... Vi går bara vidare. Det är det sista du lämnar efter dig. Det enda som egentligen är konstigt, det är ju att man gör någonting som uteslutande är baserat på känsla. Om känslan inte är där, då får man problem. Det är det man kanske är mest orolig för. Man ska nå sin ribba. Ja. Det ska bli jävligt kul att komma till New York nu. Och få liksom spela in på riktigt. Och vissa grejer kanske vi behåller som har blivit bra här också. Så, vad hade vi nu? 17. Ingenstans. 17, 18 är låten. Så det är svårt. Nu börjar det bli så svårt. Helvete det här. Svårt att komma ihåg. Jag har misslyckats. Ni fan vad illa det går. Gå till helvete. Jag har gått åt helvete. Det svåraste är det att spela. Ja. Det är klart du kommer ihåg det. Jag har ju två som påminner mig. Och när var det här då? Det var när vi 1997. Spelade in Isola. Allt hade gått svinbra. Och Lollipopfestivalen i Stockholm. Då gjorde jag en intervju med Alice Bo. Och hon frågade hur det gick. Och då orkade inte jag svara på det. Så då sa jag att allt hade gått åt helvete. Vi har ingenting. Det här lastade jag på första sidan tror jag, eller på en löpsedel eller något sånt. Rubriker. När jag skulle gå ner och köpa en juice för att köpa frukost. För jag hade ju åkt hem och skött mitt liv medan andra inte hade gjort det. Och det samtalet var... Ja, det var Jocke arg på mig. Ja, jag var ganska... Fan, jag var fan! Vi hade kämpat som fan! Ja, det var roligt. Det är roligt nu. Ja, nu är det kul. Det har jag aldrig glömt!
Är det Studio A eller? Ja. Men här är ju schysst. Titta, det ser ut som en loge. Kylskåpet öppnas åt fel håll. Inte bra, inte bra. Är alla de här skivorna inspelade här? Ja, bara bra grejer. Hur många skivor har man utav de här? D'Angelo, Kiss, Weezer. Steve Wonder, Led Zeppelin, David Bowie, Clash har man. Inte Adele 25 har man inte. Nej. Beck har man. Daft Punk har man. Mm. Lana Del Rey. Mm. The Ark, så är det här. The Ark, har du varit här? I ditt liv, vem är jag? Se på mig, säg vad du ser. Man åker iväg mest för att skapa en känsla för skiva. Skapa minnen för skiva. Så den här skivan är klar, så tar man fram den här låt så kommer man tänka på New York. Vi är rätt så luttrade när vi inspelar studios. Hade det här för 20 år sedan, då hade jag tyckt, åh, Jimi Hendrix studio är häftigt. Lång bit kvar. Men... Förut har man ju liksom, vi har aldrig satt ett releasedatum innan en inspelning. Vi har liksom inte så mycket tid att spela på eftersom giggen redan är bokade. De 3 veckorna vi har där, är vi inte klara då, då blir det jävligt svettigt. Det skulle vara kul om man fick fram bandet väldigt mycket i den här skivan. Det är ju ganska speciellt hur vi spelar med varandra, för vi har ju lärt oss av varandra. Jag skulle vilja nästan hårdra det ännu mer och säga att vi har faktiskt nästan så här uppfostrat varandra. Ja, men att man liksom firar sin uthållighet på något sätt. Att man har kommit så här långt, att man har gjort allt det här jobbet. Att man fortfarande tycker att det är det roligaste som finns att göra. Ja, nej, men jag började med det här. Sen hade jag en idé om att jag skulle börja väldigt försiktigt liksom. Toner. Går du ner första gången? Nej, jag går upp första. Och sen går du... Mixen klar. Det var lät lite Jones och giftet. Ja, helvete. Finns det någon mening att säga förlåt? Finns det någon väg som leder oss hem? Finns det en I'm
sett den verkligheten. Jag var så stolt en gång. Jag var elitistisk, idealistisk. Förlorade mitt sökljus. Högt upp i ett sekelskifteshus. Jag glömde min drivkraft. Det finns inget hjärta om man inte har kul. Jag följer oss. Haj. Säg och en haj möts. Säg fisk. Världen är full av bra albumspår. Men riktigt jävla bra mega, mega klassiker. De kommer inte så ofta liksom. Om man ska se till publik då, och vad folk tycker så här, så har jag kanske skrivit en. Som är en riktig, riktig klassik liksom. Och det är ju Utan en andetag. Som väl är den låten som jag antar att ja, den kommer vara den som överlever mig liksom. Den låten började med att jag ville skriva... Det finns en låt på den här Eurythmics-skivan som heter Revenge. Jag ville skriva någonting som var lite som den. Liksom. Den och Dino Domacore, det är så här, man bara... Det är så perfekt. Varenda ton som hon sjunger ligger så vackert i de här ackorden. Liksom. Man bara... Jesus, alltså man skulle ge sitt finger för att ha skrivit den låten. Fast jag skulle ha skrivit en annan refräng. Fan går den? Alltså... Do underneath your dreamlit eyes, then you leave and driven you away. Moon is pale outside and you're so far from here. Så i Sticket så är det en blinkning till en annan av mina favoritlåtar. The Tracks of My Tears, Smoking Room. Alltså, och den, det är också en sån här låt. Jesus Christ, vilken jävla låt. Alltså. I refrängen så sjunger han, du ser bara mitt leende. I'm the life of the party och allt det där. Liksom. Men om du kollar riktigt noga så kan du se spåren av mina tårar. Det är man bara, åh! Oh. Skål då. Skål. Skål. Trevligt. Mm. Det är trevligt att träffa er här. Mm. Kul att ni är här. Mm. Fy fan vad starkt den är. Mm. Jag har inte vågat mig på det. Jag är också påverkad nu av den. Åh jäklar. Tungan på domna bort. Oh. Jesus. Hur går det med skivan då? Va? Hur går det med skivan? Vilken skivan? Ja, precis. Mm. Ja,
exakt. När vi har spelat in så här studiokomplex så är man ju fast där. Det finns ingenstans att ta vägen. Det blir lite som att vara på en ubåt, kan jag tänka mig. Men det har funkat. Det är väl det som har varit fördelen med det här bandet, att det alltid funkat. Att vara i små miljöer tillsammans. Vad sjunger det här egentligen? Sammy! Tanke på hur länge vi håller på. Hur många så här trånga situationer vi har varit i långa stunder. Turnébuss. Kanske, jag vet inte, kanske för att vi dumma i huvudet. Ingen aning. Normala människor skulle kanske gå varandra på nerverna. Ja. Här finns det fler saker, lite mer gömmer. Här är det bara kort. Med största sannolikhet tror jag faktiskt att det, bara jag nog tar upp de här korten så är det mycket, mycket från utlandsturnéerna. Ja, här är till exempel Harry och Martin i Minneapolis när de precis hade shoppat lite hiphopkläder. Vi andra tyckte det var ganska olyckat. Han tyckte att det var skitlyckat här. När Rosa vi då ville sluta 96, då var det liksom mer eller mindre jag som plockade in Harry i bandet. Samma resa som Harry glömdes kvar, eller samma gig, han glömdes kvar i Minneapolis. Bussen åkte, Harry gick ut och köpte pizza, bussen åkte, han var kvar i Minneapolis. Vi upptäckte när vi var halvvägs till Fargo. Ja, vi var trötta alltså. Vi hade ju gjort många, många gig. Två Europaturnéer, två USA-turnéer. Hade typ nonstop jobbat sen 94. Och festat gärna. Haft skitkul. The final countdown. De flesta grejerna hände ju oftast i turnébussen. För att vi åkte otroligt mycket turnébuss både i Europa och USA. Så det blev ju som vårt hem. Enda sättet som vi kunde slå ihjäl tid på, det var att sitta och festa. Och då händer det ju saker och ting liksom. Så att vi har nog sett alla sidor hos varandra. Look to the right. Look at us. Skit och dåligt mår jag. I vårt band så har alltid varit så här okej att man dricker sprit, och så tror jag alla band att liksom, ja, festa på, men bara man kan spela liksom, bara man kan göra sin skit på scenen så är man hemma, och då spelar ingen roll. Alla förutsättningar för ett festande finns ju där, men det var ju i vägen många gånger. Det var ju många gig som gjordes bakis. Jag skulle väl inte säga att det var helt sunt liksom alla gånger. Berusad människa leds ju lätt vidare på något sätt liksom. Så det var ju mycket och många konsekvenser emellanåt av det. Så är man den där finnen som alltid är där bakom liksom, och är sen in i allting och försover sig eller kör vilse eller vad det nu kan vara. Det här är skitbra. Ja, du ser, det är liksom olika punkter som trycker. Jag halkar till i livet lite grann, och sen så klarar jag inte riktigt att ta mig upp inom avtalad tid. Liksom, det gick för lång tid. Jag stod inte ut med någon i hela världen, men framförallt så stod ingen i hela världen ut med mig. Det var liksom en tuff tid, men själva entledigandet från Kent var inte, det var inget tufft, utan det var själva liksom omständigheterna som jag var tvungen att försöka komma vidare med. Jag hatar att säga det, men jag kände mig ganska
Det kändes som att jag blev lättare. Liksom. Det hade varit en liten oro. Jag hade väl, det kanske inte alls hade behövt göra eller så här, men jag gjorde det ändå. Jag kände att jag tog på mig lite så här. Lite ansvaret för att ha tagit in honom liksom. Det är såklart skönt när jag släpper han, samtidigt som det är liksom bittersweet liksom, för att man saknar ju honom som person i bandet liksom. Det fanns en omtanke, även om man kanske då inte uppfattade det som omtanke liksom just i tillfället, utan man bara tyckte att men du för 2 dagar sedan då. Jag har aldrig sett det som fullt. Vi ramlade ner för trappor och stötte ihop med folk och blev muck och jävla skit. Ja, fast det var inte muck, det var ju bara... Nej, du ställde dig bara så här. Vad fan håller du på med? Till slut så kom vi till det att vi var tvungna att liksom sent på sidor ta tag i och nämna det, tala om det för honom, vilket var oerhört svårt liksom. Och sen så skrev vi någon pressrelease där vi skrev att jag hade valt att hoppa av. Men det, så var det ju inte. Men det var ju för att inte... Det var ju någon sorts överenskommelse för att inte störa liksom. Det var ändå rätt just då. Och kanske också bra att Harry väljer själv när han vill berätta om det liksom. Det var en lättnad, för nu hängde det på mig själv och liksom... Ta mig vidare på något sätt och hitta tillbaka till Harry. Det blir liksom som en liten så här... Det är som en människa som försvinner i ens liv som man ändå tycker om. Det blir som en sorg i det. Men det är inte för sent här. När Harry slutade sen, då tror jag att vi insåg att fan, egentligen så är det nog så att det är vi 4 liksom, och det kanske alltid har varit det, och att det har varit ganska svårt för någon femte att liksom ta sig in. Och där Jojje Wadenius spelade i trapphuset, spelade in Sverige, gitarr på läget Sverige, gjorde 3 takes, tog det andra tror jag. Om man skulle vara tvingad under pistolhot att göra om allt det här, så skulle man skippa det hårda festandet. Vi kan inte säga att någonting blir bättre för att man dricker när man jobbar så här kreativt. Det är ju många som påstår att knark fick honom att blomma upp, eller när han drack alkohol så gjorde han de bra grejerna. Det är bara bullshit. Ska vi jobba lite? Ja, nu ska vi jobba. Jag. Shit, vilken chili-chock jag hade i början. När man vill. Det var inte jävligt trött i armarna av att stå och hålla den jävla pinnen. Man är så full, man vet inte hur man ska hålla det. Jag kunde bara... Du och Martin, det är saker du måste berätta. Jag låg med dig igår. Vad fan? Vad fan säger du? Kamerateamet får inte höra det här, men det är en grej jag måste berätta för dig. Hej då. Thank you.
tappar man mobilen. Ja. Jag är så oerhört trött att sitta på olika tomma hotellrum och längta efter min familj. Man känner att man blir iakttagen ständigt och det tas kort och det filmas. Och det blir så här, jag vill bara... Det är som ett fängelse för mig. Liksom. Och jag är väldigt, väldigt ointresserad av det, den typen av liv som det är. Innebär. Och då har vi ändå en vårbris i jämförelse med en ja, Adele, eller vem nu ska jämföra med. Man lägger till så här tamburin precis när man öppnar ögonen så att man får det här. Bara så här små detaljer. Så. Tanken var ju från början att det skulle vara en parad. Lite som i när de har i New Orleans, de här begravningsparaderna. Att först börjar det sorgligt, men sen blir det en så här glädjefylld parad med så happy sad feeling. Och se till om det knarrar för mycket. Lite problem här när vi spelar in sång ibland. Man glömmer bort och så har man hörlurar. Så vad fan, sen knarrar i bakgrunden som annars giggar. Vi håller det hemligt för att vi ska breaka det med den här filmen som kommer. Det ska vara det första folk ser av det här. Och det ska inte vara någon förklaring, utan vi ska lägga ut den här filmen. Och bara, fucking hell, de lägger ner. Kände ju vissa som var med på inspelningen så att det där blir skitbra, det är jävligt grymt. Undrade vad det skulle bli för något, men jag kunde inte säga. Då avslöjade jag mig. Så att de kommer bli chockade, tror jag. Om man skulle vända på det, om jag skulle vara en kompis med någon som har spelat liknande band med samma framgång, så skulle jag också kanske fundera på liksom varför de lägger ner. Men det finns ju inte ett svar bara. Alltså ett av svaren är att jag inte mår bra av att vara en artist. I något tillfälle så togs bilder på mig när jag gick med min son till dagis. Satt på i en bil på gatan och tog bilder. När jag fick se de här bilderna som de hade smält upp på någon jävla helsida. Liksom. Alltså hade jag sett den här fotografen när det här hände. Då hade jag blivit åtalad för någonting. Liksom. Där går någon slags jävla gräns tycker jag. Så gör man inte. Så gör man liksom inte. Och det var också en så här tipping point för hela... Ja, men nu... Jag vill bara vara i fred. Nu har en kompis skrivit till mig här faktiskt på Facebook. Ada, har du sett Kent? Massa utropstecken. Nej, det har jag inte. Kolla! Då som nu för alltid.
Shit. Gud, jag känner mig helt tom. Gud, det där hade jag inte väntat mig. Jättemånga som har kommit till det. Jag tycker att det är en stor och en alltså tråkig, det är en stor nyhet liksom i svensk musikhistoria och sådär. De har ju varit enorma, det är ju helt galet ibland. Jag vet, alltså, så många gånger under tiden som vi har arbetat och Kent också så har man blivit helt, ja men vilken typ av spelningar de har kunnat göra, vilka publikrekord de har slagit och liksom mycket skivor de har kunnat sälja i vårt lilla land och så vidare. Det är väl kanske det största vi har haft. Gud, jag skakar. Jag är skitnervös. Det är för stora talanger för att det ska liksom stanna i någon slags blygsel. Det blir ju, ja. Jag tycker det är en fin kombination av det där, av texterna som är egentligen ganska utlämnande och ganska, ja, kan handla ganska mycket om litenhet och så. Och så det där stora liksom pampiga uttrycket. Som helst som alltså, hatar Kent. Och tycker, vad är det här för skit liksom? Och fattar inte texterna och liksom så här, tycker bara att det är depprock. Man sitter hemma och deppar. Jag vill inte komma nära det här att Kent ska bli folkligt och att alla ska gå på deras spelningar och de säljer slut till 2-3 kvällar på raken. Alltså det är galet! Alltså jag är helt, första låten, jag är helt liksom... Det här utanförskapet behöver inte synas utåt. Men jag vet att jag känner det. Och genom att lyssna på Kent så vet jag att det finns personer som känner med mig. Eller känner samma sak. Ah shit, alltså vilken jävla käftsmäll. Jag är helt... Han sjunger ju det här till mig liksom. Så känns det. Sista sången då? Inte mycket på det här att ja, nu gör de en sån här väldigt tydligt och definitivt avslut. Så det är väldigt snyggt, men det är också så Kent, det är så väl, de är så välgjorda på något sätt liksom. Det är ju väldigt tjusigt slut på deras karriär. Just det här med definitiva eller grumliga slut. Ja, vilket som skulle kännas bättre, för jag tror att ett definitivt slut kan ju, så är ju såklart väldigt sorgligt också för de medlemmarna. Säkert för många fans också som ville haft mer. Det är så många låtar som liksom, alltså slår så hårt så man blir typ helt mållös. Ja. Mm. Alltså man märker ju att han har vetat om slutet när han skrev den. För att alla känns så himla... Alla låtar känns som ett avslut. Typ. Mm. Du hatar fantasier, du tyst var tyst, hörde det nästan som musik. Turnén fram till
slutet kommer vara ungefär som vanligt. Men jag tror att alla i bandet skjuter det där, den här klossen framför sig, för att det kommer vara väldigt, väldigt svårt att inte bryta ihop helt. För det är ändå, men det är hela mitt vuxna liv liksom. Som, och för oss alla så är det, vi håller på med det här, vi känner inte till någonting annat. Mina krav på mig själv är ju liksom bisarrt höga liksom. Känns det bättre idag, Jocke? Känns det bättre idag? Jag kan vara nöjd om ett gig är tekniskt fulländat, för det är så jävla, jävla, jävla svårt. Alltså det är ett gig på 100 skulle jag säga, som är tekniskt perfekta liksom. Har det gått bra? Eller för mig har det gått bra. Så vissa har haft lite problem med lyssning och andra har haft det lite bättre. Man blir mer kräsen i åren. Det var inte så här 20 år sedan man stod på en klubb och stärkare stod där och skrek på trummorna där borta och man hade ett par små monitorer. Sakta men säkert så har vi byggt på med grejer. Till slut så har det blivit så här stort. Det finns ingen återvändo. Ton grejer, 11 trailers, 4 nightliners och 65 personer på turné. Utan lokal personal. Imorgon är det skarpt läge. Oj, oj, oj. Det är tufft att spela två timmar med den pressen liksom. Va? Sen är det sista gången och alla förväntar sig ju värsta jävla megagiggen. Och sen det här mentala också. Kanske inte i början av turnén, men sen jag tror att när det börjar närma sig de sista giggen måste man ju vara som stark och veta att så, nu är det nära liksom. Så att det blir ju en kraftansträngning. Vi kommer göra många besvikna, för vi kan ju inte spela alla låtar liksom. Ja, det kommer vissa låtar som folk vill höra som man inte får höra. Det är jag bara att liksom, ta de låtarna som vi liksom på något sätt tycker är roligt att spela och som vi tänker att folk liksom vill höra. Det spelar ju ingen roll om man vill sätta sin begravning om man har 3 personer som lyssnar på en. De är ju så på något vis stor del av så många människors liv, så då fyller det väl någon slags funktion. Det blir någon slags sorgarbete kanske. Men jag själv tänkt på om man nu skulle vara med i ett så stort band eller sådär och lägga ner. Det måste vara konstigt när man har fattat beslutet och sen åka på turné. Det måste kännas som liksom så här återföreningssex i ett halvår. Vilket i och för sig kan vara härligt.
tänker att det är liksom en feeling-grej. Ja, lite så här det att det är jättefint att vi är med men det här. Ja, och Totte kan vara med också. Och du får bli mitt spöke om du vill. Snäll inte du varit fångad alldeles för länge. Ja, jag höll dig fångad alldeles för länge. Går vi? Det här blir jättenaturligt och kul, Mia. Tänk nej, så. Du kunde ha sagt det. Då kunde jag åtminstone ha satt på med något annat. Ja, men grejen var att det bara blev så. Jag försökte få med mig någon annan först. Ja, det är lugnt. Så nu får du vara mitt förkläde här. December. Har du några hjältar kvar? Då är du en sällsynt art. Vi går i cykelbanan. Ja. Men vi går väl var vi vill. Ja, det gör vi. Fin dag. Verkligen. Och du får bli mitt spöke om du vill. Snälla. Tjena, läget. Bra, det är bra. Hur är det med dig? Det var fint. Idag är det fredag. Och vi ska ha premiär. Äntligen. Börja med lite tennis. För mig är det så här, idag börjar något nytt. Och även om det är det är liksom alltid när man börjar något nytt så är det avslutning på någonting annat. Så jag ser fram emot det. När vi brukar åka runt till de här städerna på våra första turnéer, då hade vi alltid, det var den första frågan, hur många bor i den här stan? Kommer du ihåg att jag gjorde det i en turnébok? Ja, jo, men du gjorde det. Ja, har du kvar? Jag har kvar alla, tror jag. Har du det? Ja. Det är roligt, det har jag också faktiskt. Alla turnéböcker och alla så här, pass. Det är roligt. Kan du plocka fram sen i gungstolen på hemmet? Jag kan skära sig handledet med de här passen. Jag tror liksom att alla andra tänker på det mer än vad liksom vi gör. Går inte att tänka liksom på att det sista, för det skulle liksom... Jag känner egentligen bara så här tacksamhet till det. Och också så här, liksom att det har gått så jävla bra. Allting har varit... Det var lite deppigt i början, men nu känner man bara en stor tacksamhet liksom. För min del är inte förenat med någon sorg liksom, eller någon, utan bara något fint och värdigt, och lika väl som att jag ser fram emot att i vår börja på något nytt liksom. För det är det som blir en konsekvensen av att sluta med något, såklart. Tennisproffs, ja. Veterantoren. Måste jobba lite på min kondis bara. Nej, vad fan, nu sitter man och blir stel här. Gatan, då borrar under vårt hus, skubbar.
Det måste kännas väldigt speciellt att veta om det här är den sista konserten. På det sättet också. Att hela publiken vet om det också. Det, ja, det blir nog speciellt. Kent har alltid tagit ut svängarna. Inte hållit tillbaks. Det är liksom inget band som kan fejda ut. Utan det måste göras ordentligt. Folkligt, nej, det är det väl inte, men ärligt och ambitiöst och mäktigt. De har ju spänt bågen så jävla högt och varit störst och bäst och vackrast och sådär. Det har på något vis varit deras grej, liksom, att de har varit såhär liksom, stora som fan. Vilken jävla låtskatt de har faktiskt. Det tror jag kommer bli uppenbart, för det tror jag att det är svårt att se mitt i det liksom. Men om jag skulle göra en spellista med liksom så här Kent-hits, det skulle ju bli 30, 40, 50 stycken. Och det finns inget annat band som kan göra. Det blir begravning i Sveriges största kyrka. Inför 35, 40 000. Kent är väl det största svenska rockbandet i en tid på rockband. Det är väl så de kommer att bli titulerade. Det är ganska få som är så konsekventa med att göra precis det de vill göra och liksom gjort så många avtryck i människors liv. Så att det kommer att betyda något för människor under lång tid, det är liksom, det är ingen tvekan om. Går vi om en minut? Nu kör vi! Nu gör vi det här. Det är liksom en blandning mellan lättnad och stolthet och total ett lyckorus på något sätt. Det är lite hoppa fallskärm. Jag kan nog inte föreställa mig det ögonblicket när man spelar den allra sista låten på det där gigget liksom. Hur fan ska man kunna hålla ihop det där gigget? Boys and girls. Kom igen nu. Come on. Vänner, det här är bara ett vanligt gig. Mm. Vi har gjort det tusen gånger. Vi vet hur vi ska göra. Och för mig finns det ingen annanstans i världen än bara just nu. Och inga andra människor jag vill vara där med. Fucking love you guys. Mm. Okej? Okay? Vi har varandra. Nu kör vi! Nu kör vi! Det jag pratar om mycket Kent, att det finns ett osynligt kontrakt mellan oss och publiken som är att vi gör vårt yttersta för att ni ska ha en fantastisk kväll. Och ni lyfter oss så att 1+1 blir 3. Liksom. Välkomna. Vi har vetat om det här ganska länge inom bandet. Det var ungefär 2,5 år sedan vi tog beslutet. Ja, ni vet vad jag pratar om där. Och för oss har det alltid funnits där som en möjlighet. Inför varje skiva vi har gjort så har vi pratat om det, skämtat om det. Men nu är vi här. Och allt vi gör på den här scenen ikväll gör vi för den sista gången. Men
Man måste tänka så här att när något gammalt tar slut så kommer något nytt och tar över. Viva kids that day, viva små barn, viva kids that day, i en spänd stad, viva kraus, utan ansvar, vi förstör det. Favoritstället under äppelträt. Sitta och käka lite. Jag brukar sitta och hänga. Det är ganska nytt för att precis flytta hit. Så trodde jag aldrig för 2 år sedan. Jag är uppväxt i hus och jag sa det aldrig i helvete att jag någonsin flyttar till hus igen. Men ja, det blev det. Älskar det. Jordgubbar till midsommar. Har vi satt. Det är rabarber, hallonbuskar. Päron, plommonträd, körsbärsträd. Så det, ja, det är grymt. Magiskt. Vi har 3 på gång här. Och sen har vi 1 där borta. Så det kan nog bli lite... Vad heter det? Gremolata. Ska vi dra? Det finns så många människor man borde tacka. Jag är inte riktigt säker på att jag kommer att klara att hålla det, den typen av anförande idag. Sammy. Marcus. Martin. Jag vill bara säga till... I love you. Jag är ledsen, men jag... We'll be right back.
antar att det kommer komma en tung svacka efter det här. Någon form av backlash kommer det vara. Så det är väl bara att förbereda sig på det. Jag har vänner som har gjort liknande saker. Som har berättat att det var enormt mycket jobbigare än vad en kan tro. Så jag vet inte. Får se. Om 10 år tycker man att det är mest korkade man gjort. Ingen aning. Får jag en uppföljare på den här filmen då om 5 år? För att se vad... Den vill man ju se nu, liksom. Vad händer med boysen? En sista sång, de sjöng.